roligt att få berätta om Sundbyborg. Inte alltid en så rolig plats att jobba med, för den kan vara lite jobbig, men väldigt intressant. Man kan inte säga att det är roligt, man får inte säga att det är roligt när man arbetar med en massa saker, men man kan säga att det är intressant. Sundbyborg, så här ser den ut. Otroligt vacker plats vid havet. Varje gång jag är här så tänker jag, gud så vackert det är. Hela tiden, året runt. Och så vet jag vad som finns i borgen och då blir det väldigt motsägelsefullt faktiskt. Vi jobbar mycket digitalt, så det här är en 3D-modell av borgen som vi ju naturligtvis inte har grävt ut på långa vägar. 9,8% har vi grävt och vi ser att det finns jättestora likheter med Eketorps borg på Södra Öland som är undersökt. Så då använder vi den som modell för att kunna bygga upp och se hur det har sett ut hos oss också. De är samtida, de är lika stora, har lika många hus. Och arkitekturen i husen är löjligt lika. Man kan lägga planritningarna på varandra. Det är liksom modulhus på Öland. Tiden jag pratar om, sent 500-tal. Nej, nu sa jag fel. Sent 400-tal menar jag. Strax före 500 verkar det som. Vi har ju hittat fantastiska fynd. Reliefspännen som ett av de här. 5 stycken hela och 2 stycken halva. Det här är kvinnosmycken som man normalt hittar i kvinnogravar eller på väldigt speciella platser. Det är inte normalt att hitta 7 stycken på samma ställe. De här ligger gömda inne i husen i borgen. Utom ett som vi hittade som lösfynd. Förmodligen när man har försökt odla lite grann här så har det flyttat på sig. Den här halvan. Den andra halvan har vi inte hittat. Däremot så upptäckte vi det här när det fanns plundringsgropar i borgen. Och det söktes av professionellt. Så den andra halvan, ja, den finns väl någonstans som vi aldrig får se. I Sundbyborg så hittar vi ju då inte bara guld och fantastiska föremål. Utan vi har också lämningar av en massaker. Där människorna har blivit nedslagna och ligger på golven i husen. Det här är en ung pojke. Ni ser, han ligger här med revben, huvud, ben, fötter. Han ligger hopkrupen på sidan. 12-15 år är han och han har blivit dödad genom ett slag i huvudet. Hallå? Så. I närheten av honom så hittade vi det här romerska guldmyntet. Öland är känd för sina romerska guldmynt solidi. Och vi har ett par stycken också i Sundbyborg. Och det finns väldigt många i området runt omkring Sundbyborg. Och det visar mycket på kontakterna i Europa och en väldigt exklusiv rik miljö. Vi hittar alla åldrar i borgen. Vi hittar allt från ett litet spädbarn, 1,5-3 månader gammal, till den äldste personen som är ungefär 60 års åldern. Det här är ett barn som är ungefär 7 år. I närheten av barnet så ligger en hundvalp som är ungefär nu pratar jag som arkeolog gör. De här sakerna är för oss hela tiden. De är ju inte längre, men den var 6 månader när den dog. Vi ser husen när det bara är stolpar kvar. Då pratar jag om att här står huset. Och då förstår folk inte vad man menar. Men det stod där förut, men vi har fantasi. Så det här är en hundvalp som då vi tror har gått omkring i borgen tillsammans med flera andra djur och varit instängda. Efter att folk har blivit ihjälslagna så har dörrarna stängts, djuren har gått omkring och svultit ihjäl. Och när de börjar svälta och må dåligt, då går de hem och lägger sig och så dör de. Så gör djur idag och det gjorde de då också. Så hundvalpen här har gått hem till sitt hem, tror vi. Ligger i närheten av barnet och en äldre man. Innanför dörren i samma hus så hittar vi den här halskotan som är en ung ungdom. Vi har inte hela kroppen så vi kan inte säga. Som har blivit halshuggen. Halskotan är huggen precis mitt i tu. Tydligare än så kan det inte vara än att det är en halshuggning. Och när vi tittar i borgen så ser vi att i husen så ligger det kroppar överallt. Ganska intakta. Ute på gatorna så ligger det fragmentariska kroppar överallt. De har legat utomhus, väder och vind, djur. Och ingen av kropparna är begravda, utan de ligger som de föll.
De blev ihjälslagna och sen ligger de kvar. Sen har ingen kommit tillbaka på åtminstone 100, kanske ett par hundra år. Så hela baren har bara lämnats helt övergiven. Och djuren har lämnats kvar då. När jag visar och pratar om de här bilderna nu, då väcks det massa tankar hos er. Om jag dessutom säger att vi inte har hittat några kvinnor än, utan bara massa män. Och att jag säger att det kanske är 200 som ligger här i borgen. Då får ni massa idéer om vad är det som har hänt och vad spännande och vilka fantastiska fynd. Eller hur? När jag visar hundvalpen, då hörde jag lite så här. Det har jag alltid. Men när jag visar barnet precis innan, då säger ingen någonting. Först så tänkte jag att gud, det är människor så kallblodiga eller kallhjärtade så att de inte reagerar på barnet. Men istället så tror jag att det är så att man reagerar för mycket. Man kan inte riktigt känslomässigt ta in ett ihjälslaget barn. Men en hundvalp, det kan man hantera. Och det ni nu såg ett väldigt litet utsnitt av är det som syns om Sandbyborg i media och på besökare som kommer dit och som alla undrar över. Alla frågar, var är kvinnorna? Vad har hänt med kvinnorna? De har ju tagit ihjäl dem. Vad är det som har hänt? Varför är alla ihjälslagna? Oh, så mycket fantastiska guld och saker de har här. Ja, det är jättespännande. Det tycker jag också. Men det finns så mycket mer i Sandbyborg som bara försvinner bakom det här fantastiska skeletten och guldet och allt som ligger och skräpar. Skräpar gör inte. Men det som är speciellt är ju att platsen efter att de har blivit ihjälslagna mitt i sin vardag är helt orörd. Vi brukar prata om två frusna ögonblick. Vi har massaken. Sen har vi vardagen som de blev dödade i, som är minst lika orörd. De har inte bott länge, de har inte möblerat om. De har inte byggt om hus eller någon sådana saker som man gör på alla de flesta boplatser. Här ligger allting på plats som de levde. Rent arkeologiskt så är egentligen det mycket mer intressant. Men om man ska jämföra då med att berätta om en massaker och diskutera den och berätta om möbleringen i ett hus. Ja. Vi jobbar ju med många olika delar i det här projektet. Vi jobbar ju såklart mycket med skeletten och vad som har hänt och varför. Men en viktig fokus som vi har är etiken i det här. Vi uppfattar det här som ett svårt kulturarv. Det vill säga en plats som har en otäck historia som berör folk. Och en del blir berörd och tycker att det är spännande. Andra tycker att det kan vara otäckt. I början så tänkte vi att barn tycker nog att det här är väldigt läskigt. Men de blir så fascinerade av skeletten så att de uppfattar inte det här som så läskigt. För att det är så länge sedan. Så att det blir en neutral plats på det sättet. Det är en hemsk historia. Men det var 1500 år sedan. Då behöver jag inte ta åt mig personligen. Det här är ingenting som jag behöver engagera mig i känslomässigt. Det är inte min familj. Det är inga som jag vet vilka de är. Det är så länge sedan. Men det är ändå som så att vi måste berätta om det här på ett sätt som för oss är etiskt försvarbart. Jag har bilder på skelett och vi kan berätta detaljer om hur de har förmultnat och sådana saker som jag inte tänker göra nu. Och varje gång vi gör det så är det lite försiktigt. Nu syns det lite dåligt här för det är så ljust. Men det här är bild in i ett av husen där kropparna ligger på plats. Här ser ni en fot till exempel. Det här är väldigt enkla dockor. Som vi, alltså 3D-modell som ligger här inne precis som kropparna låg på den tiden. Och den här bilden visar jag inte särskilt ofta därför att folk blir lite illa berörda. Vi har flera sådana här bilder. Och det här är ungefär så långt som vi tycker att vi kan visa. Vi har gjort en VR virtual reality upplevelse där man går in i det här huset och först upplever det som när de bodde där och sen kommer den här anfallet, massaken. Och då ser man inte kropparna eller så här, men man har lite ljud och ser det liksom skuggor som rör sig lite så man förstår vad som händer. Och det skapar jättemycket känslor hos folk fast vi inte ens visar bilderna så att säga. Det är inget blod eller någon sådana saker. Så att det känslomässigt så engagerar det och känns mycket. Och det här väcker ju naturligtvis ett enormt intresse faktiskt över hela världen. Och vi har ju visningar när vi gräver. Och då har vi ju hundratals besökare. Logistiskt har det lite varit problem för vägen ner dit är inte världens bästa. Nu har vi lagat den. Vi hade en insamling förra året som gjorde att vi kunde fräscha upp vägen. Och vi måste ju hela tiden relatera till den här befolkningen som kommer hit. Och med befolkningen som menar jag stora delar av södra Öland och mellersta Öland kommer hit och hälsar på och tittar. Följer här kontinuerligt. Och också väldigt många besökare utifrån
och utlänningar som kommer hit för att titta på det här. Och det vi märker är att det här har blivit en plats som folk känner till. Så vi jobbar ju också med det här som besöksmål, med besöksnäringen. Det är en plats som är otroligt vacker. Den ligger i ett känsligt landskap. Och det får inte plats så många människor där. Och folk är oroliga för att vi ska exploatera det här. Att vi ska börja bygga besökscentrum och rekonstruktioner och sådana här i borgen. Och vi säger att nej, det vill vi inte. Det här är en vacker plats. Det ska få fortsätta vara som den är. Besökscentrum någon annanstans kanske, men inte på plats. Det är viktigt för platsen att kunna bli bevarad på det här sättet. Så vi jobbar med besöksnäring, besöksmålsutveckling. Vi jobbar också mycket med pedagogik. Vi hade ett skapande skolaprojekt på skolan, Gårdsby skola som ligger i närheten precis om Sandbyborg. Och barnen fastnade ju mycket på det här med vad var det som hände, skräcknatten på Sandbyborg. Men de är också engagerade i massa andra saker som byteshandel, hur man byggde och levde på den tiden, saker nu och då. Och de har gjort en tidskapsel för att liksom börja diskutera det här med framtid och vad som har hänt förut och sånt. Och i år så har alla fjärdeklassare i Kalmar kommun gått ett program på museet som handlar om konflikthantering utifrån Sandbyborg. Och då är man just den här neutrala plattformen. Man kan berätta om den här händelsen. Sen kan man diskutera vad var det som hände? Varför blev det så här? Hur tror ni att de tänkte? Så man kan komma nära våldet kan man säga. Men man kan ändå göra det neutralt. Och det är ett av våra mål att vi ska kunna ha det här som en plattform för att diskutera liknande händelser idag. Det vi ser i Sandbyborg händer på många platser i världen fortfarande. Det är samma typ av händelser. Och det tycker vi är en jätteviktig del i projektet. Men det läser man inte om i tidningarna. Och det märker vi också att vi har en Facebook-sida med 4287 för ett par veckor sedan följare. Och nu för tiden försöker vi skriva på både svenska och engelska för det är för folk från hela världen. Och då märker vi att folk tycker det är jättespännande när vi hittar nya roliga saker. Men när vi också lägger upp bilder som att nu sitter vi här och tvättar ben. Eller nu jobbar vi i labbet och här har de hittat saker. Så här. Det får minst lika stor spridning för folk tycker det är jättespännande att höra om arkeologin och hur man arbetar med det här. Och det är många som följer projektet sedan ett par år tillbaka för att se utvecklingen hela tiden. Vad som händer, hur tänker vi nu? Har vi förändrat våra tankesätt? Så det är väldigt roligt att ha de här publiken att jobba mot. Och sen börjar det diskussioner på Facebook på inläggen. Vad tror ni? Och nej, jag tror att det är så här. Så att de blir så engagerade. Det tycker vi är jättespännande. Och jag säger att ni har inte läst om det här pedagogiska eller så i tidningen. Och det är ju som så att media är intresserade av vissa saker. Förra hösten så hittade vi en liten guldskatt i ett av husen. Två fingerringar och ett romerskt guldmynt. Ingen stor skatt, men ändå. Tre guldföremål, ja då blir det en skatt. Och då så hörde media av sig på en gång och började undra om det här. Och så frågade jag, men vad betyder det här för er? Vad ger det här för en ny betydelse för borgen? Och då är jag jättetråkig och säger, ingenting. Vi har hittat romerska guldmynt, vi har massa guld och guldringar. Det är intressant för just det här huset och den här platsen. Men det förändrar inte bilden på borgen överlag. Och det får man inte säga till en journalist. Det tycker de är alldeles för tråkigt. Så då blev det så här stora rubriker. Archaeologist strikes gold in mystery Sandbyborg. När jag tyckte att det mest spännande var att de här låg i en del av ett hus som vi uppfattar som en halvdel. En rituell del av huset. Det var fullständigt ointressant för dem. Men guldskatten spreds över hela världen. Och ja, jag pratar om vardagslivet. Och det visar jag inte så mycket av normalt. För att oftast vill folk höra den här stora historien om vad som har hänt och varför. Jag säger ingenting om varför. Men jag säger lite grann om hur det var innan de blev ihjälslagna. Tror jag. Där. I det här huset, hus 40. Det är så praktiskt. Alla husen har nummer så det är som en adress. Där. Sandbyborg 40. Första huset som vi grävde ut i sin helhet. Där har vi hittat 9 kroppar. Och de ligger utspridda i huset. Men
för oss är det väldigt intressant att se hur det här huset har sett ut. Vi kan se att de röda fläcken här, det är stolpålen som har hållit upp taket. Vi kan se att det har funnits en stenlagd gång in i huset. Vi kan se att de har haft väggfasta bänkar. För det finns inga fynd precis inom de fyrkantiga ytorna. Vi kan se eldstad. Vi kan se att det har stått en liten hylla längst in i huset. Vi kan se att de har suttit och lagat mat här. För vi hittar väldigt mycket keramik just här. Och här så kan vi se att de har suttit och håller på med lite med metallhantverk. Kanske slipat lite knivar eller någon sån här saker. Så att vi får en ögonblicksbild av vardagen här också. Det här kommer man ju bara åt om man läser våra rapporter. Och det gör ju de flesta inte. I det här huset 4 så var första gången vi fick gräva ut ett helt hus på en gång. Så den här stora bilden jag hade förut med den här stora besökarna stod, det var när vi grävde det huset för 2 år sedan. Och då tänkte vi att nu ska vi hitta den vanliga befolkningen här. Utifrån Eketorp och utifrån fynden så har vi insett att det här är centralkvarteret, är den fina delen. Och att vanliga människor kanske då mera bor i husen runt omkring. Och de hade ju djur och saker här också. Så vi tänkte att det här kanske är ett sånt här hus som finns på Eketorp. Hälften fähus, hälften boendehus. Så blev det inte. Så här ser det ut. Det är väldigt tacksamt att gräva i Sandbyborg. Det är svårt att inte se strukturerna. Ni ser väggarna här. Här är dörren. Här är en liten gränd som går ut i en liten sidoport där. Och här ute har vi gatan. Och här kommer nästa hus, hus nummer 5 och hus nummer 6. Och i det här huset så hittade vi inte det vi förväntade oss. Bland annat så hittade vi en lök. Och det låter ju inte så upphetsande kanske, en matlök. Men om jag säger att den tidigare kända äldsta matlöken finns i Bornholm, på Bornholm, och är från 650. Och det här är sent 400-tal. Då blir det lite mer spännande. Och man dessutom säger att lök är en vanlig mat, heter det, råvara i romarriket och provincialromerska områden. Då blir det ännu mer lite intressant. Löken var den första så här mer normala fynd som väckte ett större intresse. Det här blev också viralt över hela världen. Jag blev uppringd av en mattidning i Kanada som ville skriva om våran lök. Kan du skicka några fina bilder, Ron? Vi har den där. Det är liksom en liten brun knöl. Det går inte att göra något fint av det. Men där har vi ett väldigt tydligt avtryck av vardagen. Den här löken har förmodligen bakats i någonting. För den är inte förkolnad. Och den är inte varit rå. För då hade den ju försvunnit för så länge sedan. Så att den är precis ett mellanläge. Vilket säger en del om matlagningen. Och så har vi här har vi haft en stor matlagningsstation. För det verkar funnas lite sån här droppar av bränd gröt som har kokat över och såna här saker. Och längre in i det här huset så hittade vi en glasverkstad. Här, ett stenfundament. Där står jag och ser viktig ut. Det är jag jättebra på. Här ser man det lite tydligare. Och runt den här fundamentet så hittade vi väldigt mycket små glasbitar. Väldigt små. Men det visar sig att det är alla delar i processen när man jobbar med glashantverk. Och vi tror att de har gjort pärlor här. Och det är ju lite spännande, och då vet man att glashantering och pärltillverkning brukar finnas på stora platser, som Uppåkra till exempel. Och då brukar man säga att det normala är att det kommer ungefär på 600-talet. Ja, sen 400-tal igen då. Och när jag berättar det här för vanliga människor så brukar jag säga att vanliga människor, inte arkeologer i det här fallet, så brukar jag säga att ja, det här var jättespännande och det är ungefär som att hitta en tv i ett 1700-talstorp. Det ska inte finnas här, men det gjorde det i alla fall. Det borde inte finnas en glasverkstad, men vi har den då. Och den här, den har inte växt så mycket upp intresse. Det är väl inte så coolt, fastän den faktiskt ligger i kanten på glasriket. Sveriges äldsta glasverkstad, kanske Skandinaviens äldsta. Det tycker jag egentligen är mycket mer spännande än 2 guldringar och en guldmynt. Vi grävde lite i somras i värmen och hittade en rundad gavel på huset här som ligger precis innanför den ena porten. Och det tyckte vi var jättespännande. För en rundad gavel, det betyder att man nog har kört med vagn här.
porten ligger här nere, så kommer man in. Och är det raka hörn, alltså 90-gradiga hörn, då är det mycket svårare att köra förbi med vagn. Och det här tycker vi är mycket mer spännande, för det säger mer om livet i borgen. Sen hittade vi lite skelettdelar och saker på gatan utanför. Och en bennål som vi tror är en nätsticka. En sån som man gör och lagar fisknät med. Knappar, agraffer till en mansdräkt. I ett av husen så hittar vi väldigt mycket keramik. Det jag visar förut, det här är delar av en keramik. Kärl som har förmodligen stått på den här lilla hyllan längst in i huset som jag pratade om. Och det här är ett av våra mest spännande fynd. Det går inte att ta kort på den här. Därför att det är en halv sill. Eller ett skeletten av en halv sill som är så här litet. Och den sitter ju inte ihop. Och den går knappt att tvätta. Men den låg bredvid eldstaden. Precis i det huset där det låg 9 personer. Och vi har listat ut att det här måste ha skett på sommaren någon gång. Förmodligen i juli. Och då kan ni tänka er att en fisk ligger inte framme särskilt länge i juli. Ja, någonsin kanske, men särskilt inte i juli. Och det har dessutom funnits hundar i det här huset. Och den här låg då precis bredvid eldstaden. Och då är våran tanke, kan det vara så att det här är bland det sista de gjorde åt på den här sillen innan anfallet kom? Så här har vi verkligen en ögonblicksbild precis innan anfallet. Jag har svårt att tro att de satt och åt när de började slåss ute på gatorna och i husen. Och ursäkta. Och de här sakerna som vi visar och pratar om då, de här får jag nästan aldrig berätta för vanliga människor. De lyssnar, men jag ser att de börjar tänka bara på massaker och skeletten. Och vad är kvinnorna? Och tänk så mycket guld. Finns det mera guld kvar? Och är ni inte oroliga för att platsen ska bli plundrad? Jättevanliga frågor. Och sen säger alla att ja, de här kvinnorna, ja, men de har väl förts härifrån? Det får jag höra hela tiden. Jag får också vara utstå en del mansplaining. Där folk säger, ja de säger inte lilla gumman, men jag hör det ändå. Det förstår du väl att de har tagit med kvinnorna härifrån. Är du dum i huvudet, lilla vän? Säger de inte, men det är det de tänker. Vi ser ju att kvinnorna har funnits på plats. Vi ser deras smycken är trasiga, ligger på golvet. Vi har ett spädbarn. Vi har grävt 9,8%. Vi kommer att hitta kvinnorna. De ligger där. När man jobbar med en sån här konstig eller speciell plats så jobbar man också med märkliga frågor. Till exempel mentaliteten i en massaker. Vad händer? Ja, det är jättevanligt att kvinnor så här behandlas och förs ihop på en speciell plats. Jag behöver inte utveckla det, men ni kan ha fantasi nog. Men de här frågorna, det är det som sätter igång folks fantasi. Och man kan väl säga att vi kanske utnyttjar det lite grann, därför att med den uppmärksamheten som det får så kan vi jobba med de här andra delarna också. Vi diskuterar konflikthantering inom Öland och inom Östersjön och vilka som har varit kompisar med vilka och vad de har ätit och vad deras järnråmaterial kommer ifrån och sådana här saker också. Vi kan ju inte bara sitta och hålla på och bestämma guldringar och sådana saker. Så genom det här stora intresset för massaken och guldet, om jag sammanfattar det, så kan vi jobba med massa andra frågor också. Och det gör också att många forskare tar kontakt med oss och säger att, oh, så spännande, kan inte jag få titta på keramiken till exempel? Vi vet jättelite om vardagskeramik från folkvandrings tid. Här står det kvar, eller snarare ligger, för det är som det är kört en bulldozer över, runt kvar där man har använt det. Så vi har ett fantastiskt keramiskt material som då ser jättetråkigt ut, men innehållsmässigt, värdemässigt så är det jätteintressant. Ja, nu säger jag tack för oss. Tusen tack, Helena. Jag kan förstå att det, även om det är obehagligt, så är det något av en arkeologs dröm att få gräva på en så ostädad plats. Om man säger så. Ja, det är fint med stökiga platser. Det finns utrymme för någon fråga, om det är någon som i församlingen som sitter och ruvar på något. Här framme har vi en. Jesper springer. Ja, han springer inte. Han går. Han halvspringer fram en mick här. Vad skönt att man kan räcka upp handen och få ställa sin fråga, tycker jag. Börja med att berätta vem du är. Ja, tack. Daniel Borgman, Region Halland.
En fråga då som kanske är mer typisk för den här publiken än allmänheten. Hur finansieras arbetet här? På lite olika sätt. De första året så hade vi väldigt små grävningar. 3 dagar grävde vi första året. Och då har vi dels fått pengar från Länsstyrelsen de första åren. Och sen så har vi också använt vår egen interntid från museet. Sen är vi ett par galningar som sitter och jobbar mycket med ideellt med det här också. Men från och med 2016 så har vi finansiering från Riksbanken. De pengarna tar slut snart, men då kommer vi ha nya ansökningar inne och på gång. Och i somras så hade vi en väldigt liten grävning där vi bara grävde en vecka. Och då, för då hade vi ingen ekonomi för det. Och då tänkte vi till lite grann, hur ska vi kunna göra... Alltså, vi jobbar mycket med metodutveckling på många olika sätt. Och så tänkte vi, hur ska vi göra metodutveckling av själva grävsituationen? Och då tänkte vi att ja, det finns ju massa arkeologer som har idéer och tankar och som har jobbat med samma tidsperiod eller liknande problem eller så. Vi bjuder in dem till en workshop i fält. Och så gräver vi och diskuterar medan vi håller på. Så det gjorde vi. Och då betalade vi deras boende och deras resa för en del. Och de tog semester och kom dit och en del fick göra det på arbetstid. Det var jättespännande. Och hade det inte varit så tokvarmt så hade vi orkat prata lite mer. Men vi ska fortsätta med det här konceptet. Förhoppningsvis när det inte är 30 grader varmt. För man, intelligensnivån sjunker snabbt, kan jag säga. Tack för en jättefin dragning, Helena, om arbetet i Sandbyborg. Jag tycker vi kör en applåd till.